Nu kan jag se att det är du. Inga Landgre hörde till de skådespelare som alltid har funnits i min värld. Nu är hon död. Hon blev 95 år. Den ansenliga åldern och hennes gedigna CV förklarar min och säkert många andras upplevelse. Jag undrar om hon själv kunde hålla räkningen på alla roller hon har bidragit med på teaterscenerna, i filmer och på TV. Någonstans i dina ögon. Utbildningen på Calle Flygares teaterskola i Stockholm under tidiga 1940-talet lade i grunden. Men mycket av det Inga Landgre utstrålade i sitt arbete fanns säkert i hennes egen person. De pigga, uppmärksamma ögonen och den välmodulerade rösten var utmärkande för hennes närvaro. Och intresset för det fysiska uttrycket, inte minst lusten till dans, gav den lätta rörligheten i hennes gestalt. Redan som 16-årig elev fick hon sin första filmroll i Ordet efter Kai Munks pjäs och i Gustaf Molanders regi. Hon provfilmade för Viktor Sjöström. Hamnade alltså mitt inbland bland storheterna från början. Någonstans i ditt ansikte. På scenen debuterade hon på Blancheteatern 1944 och hon arbetade på flera stadsteatrar i Uppsala, Norrköping, Linköping och framför allt på Stockholms stadsteater. Där hon också hörde till kärnan kring Susanne Osten på Unga Klara. Efter millennieskiftet sågs hon även på Dramaten. Lars Noréns Stilla liv 2017 blev den sista uppgiften där. Gömd och skrämd. Finns det Hon höll sitt yrke högt och lämnade privatlivet utanför. såg sällan i kändispressen. 1949 till 59 var hon gift med Nils Poppe, som hon fick två barn tillsammans med. Den där pojken som gav sig iväg för så många år sedan.